man har en blandning av olika komponenter, olika molekyler som man vill separera från varandra. Och separationen då, den baserar sig på det att man har en så kallad fast fas och man har en så kallad rörlig fas. Den fasta fasen som kallas stationär fas är den som inte kommer att förstås röra på sig. Och den fasta fasen har vissa egenskaper. Som i det här fallet visas med de här små pelarna som den fasta fasen har. Och i den rörliga fasen, så där har vi då våra molekyler, komponenter som vi vill då separera från varandra. Och då kommer det att vara som så att vissa av de här komponenterna egentligen inte kommer alls att bromsas av den fasta fasen. Medan då vissa andra, så de av en eller annan orsak så kommer att röra sig långsammare just på grund av att de upplever den fasta fasen. Och då får vi då en separation mellan olika komponenter och olika molekyler. I kromatografisammanhanget, så den tiden som det tar för molekylerna att röra sig en viss sträcka, det här från början av fasta fasen till slutet av fasta fasen, det kallas med retentionstid. Egentligen det enklaste alternativet skulle vara en sån här en tunn platta. Det här är egentligen en aluminiumplatta som är då på andra sidan så har vi då en viss typs yta då. Och det är den här ytan som är den här fasta fasen, den som då kommer att bromsa vissa molekyler. På den här ytan så har vi OH-grupper, vi har hydroxylgrupper. Vilket betyder att ytan är polär. Och då egentligen de polära molekylerna kommer att bindas delvis till den här fasta fasen. Därmed också bromsas av den fasta fasen just tack vare de interaktioner som sker mellan polära molekyler och polär yta. Det bildas typ vätebindningar mellan molekylerna och yta. Medan de opolära molekylerna, de har inga funktionella grupper som ska kunna uppleva den här polära ytan och därmed kommer de att röra sig snabbt. Det här är då egentligen om man har en större mängd, en blandning som till exempel efter att man har gjort en reaktion och man vill separera produkten och eventuella föroreningar till exempel från varandra då. Så att man vill ta tillvara den produkten som kommer ut så då kan man köra igenom den blandningen genom en sån här så kallad kolon och då den här kolonnen är den här fasta fasen som då kommer att ge den här separationen och de olika molekylerna, olika komponenter separerade från varandra. Det här är då preparativ kromatografi. Då sen en fast fas som finns inne i en gaskromatograf där då den rörliga fasen är i gasfas då, och det här som kallas en kolonn i det här fallet då är den eller inne i kolonnen så har vi så att säga den fasta fasen var då separationen sker. Och det här är ett långt rör, det är väl över 30 meter lång det här kolonnen här och då i och med att molekylerna kommer att det här och åka igenom den här hela kolonnen så får vi då igen en separation. Sen förstås att veta att när vi kommer ut från det här systemet så behöver vi någon slags detektor. I det här fallet så kunde det vara kanske ögat som berättar att okej, nu kom de här komponenterna ut. När det är frågan om molekyler så behöver vi lite mer avancerade detektorer sen. Varje molekyl kommer att då ge en signal då på grund av att de har träffat detektorn och detektorn reagerar på den att det kom det ut molekyler. Och i det här kromatogrammet då så har man det här lite förenklat tiden på x-axeln och någon slags signal då på y-axeln. Och då de molekylerna som har den här kortaste retentionstiden som kommer ut först, så de kommer att ge en signal här i början av kromatogrammet. Och sen efter en viss tid här kan det gå fast 2 minuter eller beroende på förstås kolonnens längd att hur den här stora skillnaden så får vi en signal för de andra molekylerna som rör sig långsammare.